kommer något lite till här. Ja, nu vet vi inte vad det är. Det är lite kanske torka... Nej, det är bara lite torka kanterna, tror jag. Torka kanter. Det är cirka 1,5 minut ja. Kvar. Metodjuren skrämmer upp Sauri här och säger att det saknas en rätt, men det gör det inte alls. Vi ser att det står 10 små rätter på varje fat, och det är det som finalisterna ska då leverera. De ska leverera ett stort fat som då ska innehålla 5 gånger 2 små rätter, varav minst 2 av dem ska vara varma. Och det har vi sett att alla finalisterna har då valt att hålla sig till 2 varma för att lite grann få slippa den här tidspressen i att lägga de varma rätterna. Och, ja, det är 55 sekunder kvar. Det känns som att Sauri har total kontroll på det. Det mesta är på plats. Och nu kommer musiken, så det brukar vara vår. Jag tror till och med att hon är helt färdig där. Så att vi smyger tillbaka till pulpeten. Och alldeles strax så ser vi om... Och hon var egentligen går ett sista liten koll där. Det ser stabilt och lugnt ut. Mm. Lite guld ser jag på en av smårätterna också, tycker jag så. Sekunderna tickar ner och vi tolkar det som att Sauri verkligen är färdig. Nu är hon inte ens i köket när hon är, så att vi vet inte riktigt. Ja, det är skönt att hon känner sig trygg. Här, det kommer någonting lite till. Ja, hon var och, färdig. Där har vi färdig. Stor applåd för Sauri Chiara. Där går den sista fiskeskaljusanrättningen ut från köken nummer 8, Sauri Chihaya. Väldigt spännande smaker, givetvis med japanska inslag. Väldigt spännande, ser väldigt trevligt ut. Maten bärs fram. Till vanlig ordning till hedersjuryn, prins Carl Philip. Och sen sitter då fiskeskaljusjuryn här närmst oss. Juryn som sitter längst bort smakar lammet och bedömer lammet, och de får givetvis se fatet också. Ja, vi har ju en eminent jury idag, så bara för att nämna några. Alltså, det, ja. Alltså sista fatet idag och sista fatet årets kock, finalen 2015. Vi har några lammtallrikar kvar, men här är det sista fisk och skaldjur som går. Återigen ska vi säga att finalisterna fick då reda på igår eftermiddag vid ett besök i Fiskehamnen de råvaror de fick leka med för att få fram de här mycket fina rätterna på otroligt hög nivå som vi har sett hela dagen idag. Och det är till och med så att de inte ens kunnat fotograferas innan, så vi har en pressfotograf som tar sista bilderna för att föreviga dem. Här har vi 5. Så. Ja. Lyfter vi ner då? Ja. Vi har en torsk på crispy skinn. Vi har filtrerat ostron. Det har vi där. Sen har vi chavan mushin. Det skulle jag tro att det är det. Det är alltså en äggkräm med musseljuice. Grillade havskräftan. Hur jag tror den. Har vi det. Och tartare på blåmusslan. Med lite guld på. Ja. Lite guldglans. Väldigt fint. Fantastiskt spännande de här rätterna. Väldigt stilrent. Väldigt... ja, alltså färgskalemässigt supernice. Väldigt diskret, ja. Men utan, det ser ju inte snaket ut, utan man har en fin ton rakt igenom. Ska du ha en... Jag hugger i. Mm. Väldigt gott. Otroligt tydlig torsksmake. Mm. Men nu utan att bli fiskig på fel sätt, utan den skapar verkligen en bra crunch. Men sen är havssalladen också som gör att det blev ännu mer havssmak på det. Då har vi ett friterat litet ostron och en liten kräm i det också. Vad är det friterat i, undrar vi då? För det är ju inte en vanlig frityr. Ja, men jag tror det är någon slags stärkelsemjöl eller något slag vitt potatismjöl eller majsena. Eller... Rismjöl kanske? Ja, sjögräsemulsion är det. Mm. Det märkte vi redan på semifinalen att Sauris styrka, det är ju de här tydliga, otroligt fräscha smakerna då. Utan liksom, som harmoniserar varandra, även om de är ganska starka.
väldigt lätt att äta det, och det är behagligt. Det här är då ett litet ägg, och så är det då den här kurden på ägg och musselbuljong då. Väldigt, också återigen som det är en sparsmakad skönhet som är väldigt elegant. Det är alltså då löjrom på toppen i det här äggskalet, så under ligger en härlig musselkräm som är, känns lite bakad till och med, så här lite som en brûlé. Jättegod. Mm. Sen har vi då en liten intressant, vi doppar den en gång till sen får. Så här har vi en i havssmakande vatten. Vi lägger dem på sidan där, så det är havskräftan i då det här. Får vi nästan göra så här. Havssmakande vattnet. Jag är lite nyfiken på vad vattnet smakar. Vi har en olja i den. En nötolja av något slag. Precis. Det är nötolja som den lilla stjärten ligger badar i. Och det beskrivs som lite havsvatten. Spännande. Och även här havskräftan har ju gått väldigt lätt, väldigt mild. Samma där, väldigt milda smaker på havskräftan. Man har låtit en sån fin råvara liksom ta sin egen plats. Och här var den sista då, att ta tag på blåmussel, päron och kålrabi med crème fraîche. Det är väl kanske den vi tror är den som sticker ut mest från Sauris normala smakpalett. Mm. Men vi kan ha fel. Vi kan göra det fel, det vet man aldrig. Vi testar. Ja. Det är något intelligent här med kålrabben som gör att du får samma friska smak då. Den kallar en bra textur med den och så harmoniserar den. Det är tunt hyvlad kålrabbi som Sauri körde på en sån här hyvel hyvelmandolin som man snurrar så här. Då får man så här långa ark och så skar små bitar och så rullar den ihop som en liten cannelloni rullar där. Väldigt fräscha smaker. Väldigt fräsch och väldigt försiktigt alltihopa. Men där man lät råvarorna talat hänger ihop, väldigt det hänger ihop. Det är det som är det viktiga. Man känner att väldigt gott hela vägen. Väldigt bra jobbat, Sauri. Det tyckte vi om. Spännande att se vad juryn säger. Vi går...